Yo, allihopa, välkommen till en ny video. Till Abnef Team, hoppas bra med idag. Välkommen till en ny video folket. Idag så bakom helt ny Rahuz-kanalen. Jag hoppas bra med idag, för mig det är fett bra idag folket. Yo, idag jag tänkte vi ska reagera till en helt ny låt folket. Idag jag tänkte vi ska reagera till 2 Clock mannen. Ni tror ni vet en 2 Clock är. Det är en rappare som släppte en låt för typ ett tag sedan. Just han släppte faktiskt. Han medverkade i Zates album, jag glömde helt och hållet, jag svär helt borta. Men jag tror han medverkade i Zates album som heter 10 steg före. I don't know, men ja, något sånt, jag har inte koll på det, men det heter 10 steg före, han medverkar med det. Han har släppt en låt nu som heter Power och han släppte sin första debutsingel, tror jag det var. Jag har glömt helt, jag har inte koll. Jag vet inte vad den heter i alla fall, men alltså han släppte en till. En första så han medverkade med Zate. Och idag han har släppt en musikvideo till hans senaste låt som han har släppt som heter Power på, tror på Spotify om inte jag fel. Vi ska gå in och checka musikvideon. Låten kom ut innan, men skitsamma. Vi ska reagera på musikvideon då. Så killen har kommit in ganska nytt i gamet. Så folk, glöm inte att lämna like på den här videon. Slå på notiserna. Prenumerera på kanalen. Glöm inte att checka, jag har gjort en ny freestyle här på min Instagram. Gå in och kolla på den. Ni har alltid tid att gå in och kolla på den. Missa inte. Förstår ni? Gå in och kolla på hela. Förstår ni? Ja. Jävlar. Kör igång. 2 Clock, Power. Let's go. Prenumerera, like, subscribe. Ni kan den. Vi får se vad vi får höra här. Vänta man, jag gick 4 sekunder fram. När släpps låten broder? Ja, det här är så fucking sant. Eller det här är så sant. Jag är så fucking, ja, det är sant. För det, alltså typ artister och sånt, de kanske får såna här meddelanden av sina vänner om de till släpps låten. Det här är sant, fakt. Så till nu. Det är sant. Fidjis och sånt mannen. Vad är den? Furilingar och sånt. Fidjis. Så fett. Mina pengar behöver shower. Girl, get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. Girl, get the money to get the power. Mina pengar behöver. Yo, i baksätet har jag en TT. Har en smartphone och en EC. Bitet får det gunga helt CP. Såg min... Kom in hårt mannen. Det här låten jag inte hört. Money to get the power. Mina pengar behöver shower. Girl, get the money to get the power. Mina pengar behöver. Yo, i baksätet har jag en TT. Har en smartphone och en EC. Bitet får det gunga helt CP. Såg min... Bitet får det gunga helt CP. Min broder på TV. Oh shit, efterlyst. Hela ligan de gör business. Blada blå, man vill ha dinero. Var redan uppe, hur ska vi neråt? Han påminner lite spansk till den här killen. Han kör lite med gitarr. Alltså jag säger till er, om man matchar gitarren med sin röst och melodin med gitarren, alltså jag gillar gitarrlåtar också som är feta. Man matchar melodin med gitarren, du är klar mannen. Det blir bra brorsan, du är klar. Låten är fin. Jag ser dem back, jag ser dem. Om de har något på hjärtat, allihop. Hela ligan helt blocko. Skicka koko över hela Stockholm. Boys 4 kroatisk och en Walter. Ratta bilen som Paul Walker. Du får i benen, no Walker. Om du inte är no talker. Han går in hårt på den här låten, den här killen. That's facts. That's fact. Girls get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. Girls get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. Min första video kostar cirka 100 lax. Fattar du? Mer än vad du gjort. Min första... Kolla. Cirka 100 lax. Min första video kostade cirka runt 100 lax. Runt 100 000. Jag svär på gud, musikvideo är inte billiga.
Och jag undrar också varför musikvideo är dyra på riktigt. Det är bara en video. Jag vet inte varför, alltså det är bara en video man lägger upp på något sätt. Jag vet inte, om man tänker efter att lägga pengar på en video på ett sätt, jag vet inte, men ja, om ni förstår vad jag menar. Alltså jag menar ingenting illa, men när man tänker generellt video och sånt, alltså att de här filmarna som gör filmer och sånt tar så dyrt för videos på riktigt, det är, jag vet inte. Det är bara en video. På alla dina bugs. Det är bara något du filmar. Folk är bra på snack tills de gick back. Du blir klippt och jag menar inte sax. Hoppa på en 180 med min vän. Redo på kastat upp för ditt hem. Din ort ser ut som en bordell. Semi, ana عندي واحد إسرائيل. I kill everybody John Wick. Han har fett flow faktiskt på den här låten, den här killen. Det är sällan folk har sån här bra flow på låtarna och sånt. Han har bra flow. Han matchar allting som det ska. Through your head and body suck dick. Go run to your mommy. Jag har samma kofta, mannen. Min broder, vi har samma kofta. Fucking bitch. Jag har också sån kofta. My shoes is bloody Louboutin. Försöka ha rätt på min sida. Cross the line är ju diktör till fitta. Du sprang därför du fick sitta. Ingen har något på oss, kommer inte brista. Jag stoppar dig om du leker över. I got mad love för mina bröder. Var i city då jag inte släppte bars. Spred sig som Djengis Khans DNA. Hade visionen när jag var barn. Ville bort från denna stad, så jag röker från min fart. Andreas säcker min gard. Alltså han har bra sound till den här stilen. På gud, den här killen är inte dålig, jag ljuger inte. Alltså när han började faktiskt, jag trodde han skulle vara så som de andra. Förstår ni? Han var, alltså man är dålig på starten, förstår ni? Men han kom upp snabbt. Jag trodde faktiskt inte att, förstår ni? Alltså, jag trodde han var så, hur ska jag säga? Alltså jag trodde inte någonting dåligt, men jag trodde han skulle vara som typ, ni förstår vad jag menar, så det är inte så bra från början, så han kommer grinda uppåt. Men den här killen, han började en stadig position på riktigt. Jag såg hans första låt, den var okej faktiskt, han började ändå fint. Så han rakade upp det, så det var bra faktiskt. Riktigt bra låt. Stars i min car, nu vi stars i en car. Räcker blad på vad jag. 2 clocks, jag föddes 2 på natten. 2 clock, kommer med mörkare panter. 2 clock, jag föddes 2 på natten. Jag kommer 2 clock, råna guld i sitt tanter. 2 clock, perfekt och inga skavanker. Full effekt. First get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. First get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. First get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. First get the money to get the power. Mina pengar behöver shower. Ey, riktigt fett. Ey, riktigt fett musikvideo faktiskt. Shoutout till killen, 2 clock, power. Riktigt fett låt ska jag säga av killen. Väldigt bra låt. Shoutout till honom i alla fall. Glöm inte att han är killen, han började nyss faktiskt. Att han grindar så här bra. Det är bra. Fan. Folk, glöm inte en like på videon. I alla fall tycker om den här reaktionsvideon som jag gjorde idag. Så lämna en like. Nej, glömna en like, man. Jag gör det här gratis till er, fan. Ni vet, alltså jag på riktigt, jag levererar videos bara så gratis till er, på riktigt. Jag vet inte. Så länge ni tycker om min kanal så kommer jag stå och leverera videos till er. Om ni tycker om den, så lämna en like. Ifall ni skriver någon fin kommentar, jag tänkte köra den här challenge som jag körde innan. Ifall, om det kommer upp en fin kommentar, den kommer jag antingen ge en shoutout till, kanske, säger jag. Till den kommentaren, så som andra youtubers gör shoutout. Eller så fäster jag den kommentaren och skriver. Just nu så folket skriver jag inte på det här kontot. Jag har inte mitt originala konto när jag skriver. Jag vet inte varför, för att jag har ett annat konto. Så om jag skriver från ett annat konto så vet ni att det är en annan konto. Så jag har inte det här originala kontot. Men ni förstår. Eller så tar jag upp på videon. Men glöm inte att lämna like på videon i alla fall. Slå på notiser på den här, på min kanal. Så får ni varje gång video som kommer ut. Så sista video. Ha så bra med er. Lämna like på videon. Och som ni vet, Labne Fatim tillbaka senare. På en annan video. Vi ses, ajde.